God afton och shalom vänner. Profetisk uppdatering torsdag 11 januari 2024. Jag har varit borta jobbat ett dygnspass men försöker att komma igen här. Och så här såg det ut i Göteborg ikväll när solen gick ner. Jag hann dit efter jobbet. Ner till älven och tog lite foton. Någon som heter Aron Flam skrev på Facebook på sin Facebook-sida, det är alltså någon som jag inte känner, men som kommenterade SVT:s hemska program om Mellanöstern häromdagen. Och han skriver: tydligare brott mot sändningsrättens krav på opartiskhet får man leta efter. Både Alilja och Mahmoudi är tydligt Israelsfientliga och ingen av de 7 personerna i programmet försvarar Israel från alla angrepp. Mer än några korta meningar som tycks legitimera all kritik och ensidighet som slungas ut mot Israel under resten av programmet. Lägg ner public service nu. De som jobbar där stjäl pengar från dig och använder dem för att ljuga för dig. Slutcitat. Ja, som sagt, vi tittar aldrig på SVT Nyheter längre. Man mår så mycket bättre av att inte se dessa ensidiga, vinklade, Israelsfientliga nyheter och rapportering. Bottenbetyg för inkompetent journalistik är vad det är. Och det är alltså ett brott mot sändningsrättens krav på opartiskhet. Ja, det sker nog dagligen då i så fall. SVT ska skämmas och kritiseras till max och helst anmälas och fällas. Det önskar jag. Det kommer en video här sen med Jair Pinto som rapporterar från Gaza. Jair som är en messiansk jude. Och han berättar om bland annat då att IDF hittar ständigt vapen och terrorutrustning i skolor, universitet, sjukhus och så vidare och så vidare. Detta är alltså helt sanslöst och de dokumenterar allting och vi får se på videon också när de visar upp det. Men så kom här Amir Sarfatis nyhetsbrev eller veckobrev. Så jag läser upp en del av det. Jag läser inte riktigt allt men jag har valt ut så att vi får en del information. Han skriver: Shalom från Israel. Ännu en vecka har gått under krigstid och som regelbundet tycks vara fallet har det varit några höjdpunkter och det har varit en del sorger. Genom allt förblir Israels folk lika dedikerat som någonsin för att besegra fienderna som omger oss. Tyvärr verkar det som om våra allierades beslutsamhet håller på att avta. Som du kommer att se nedan kan det inte dröja länge förrän vi är på egen hand, men nya fiender tar sig emot oss. Snarare än bomber och kulor kommer deras vapen att vara politik och tryck, sanktioner och beslag, domar och isolering. Jag nämnde förra veckan fallet som Sydafrika väckte till internationella brottsmålsdomstolen ICC i Haag och anklagade Israel för folkmord. Det är ett så otäckt fördömande, men jag skulle inte bli förvånad över att se det bekräftat. ICC är ett organ för FN och det finns inget som FN åtnjuter mer än ett gammalt gott fördömande av Israel. Ja, tyvärr är det så. Och inom parentes ska jag säga igen, och jag pratade om det tidigare här ikväll. Undrar vad som kommer att hända i Sydafrika. De drar ju inte välsignelse över sig precis, utan tvärtom. Tvärtom. Vi får se. Det kan komma katastrofer. Men judar är vana vid att göra det ensamma. Det är något vi har varit tvungna att göra av och till i årtusenden.
Den enda skillnaden nu är att det kan vara första gången som vi kommer att ha isolerats som stat. Och om det är vad som händer så är det så. Vi har varit vid den här spetsiga änden av världens svärd tidigare. Men här har vi enade och starkare som ett folk än vi någonsin har varit. Äran för detta faktum har inte en mänsklig källa utan en som är gudomlig till sin natur. Israel kommer aldrig att vara helt ensamt i denna värld. Gud har slutit ett förbund med sitt utvalda folk som fortfarande består idag. Men Amir, Israel är en sekulär nation som fortfarande förkastar Messias. Sant. Men när Gud slöt sitt förbund med Israel gjorde han det utan förbehåll. Detta är en sanning som han betonade genom profeten Jeremia. Jeremia 33, vers 25 och 26. Så säger Herren: om mitt förbund med dag och natt inte består, och om jag inte har bestämt en fast ordning för himmel och jord, då ska jag också förkasta Jakobs och min tjänare Davids efterkommande, så att jag inte tar någon av hans avkomlingar till att råda över Abrahams, Isaks och Jakobs efterkommande. Ty jag ska återgöra slut på deras fångenskap och förbarma mig över dem. Så faktiskt kan jag ha fel. Det verkar finnas en varning här, skriver Amir. När det inte finns någon dag eller natt längre och alla gudförordnade naturliga system i universum upphör, det är då förbundet upphör. Det faktum att solen gick upp i morse räcker dock för att berätta att Guds förbund fortfarande består och Israel fortfarande är hans utvalda folk. Det är där mitt hopp och min frid vilar. Oavsett vad vi står inför som nation kommer vi att överleva det, eftersom Gud verkligen är på vår sida. Så tar han upp Mellanöstern och först Gaza. Ett enormt fynd gjordes i Berejområdet i västra Gaza, nära Egyptens nordöstra gräns. Gömd under civila och humanitära centra upptäckte IDF Hamas största underjordiska vapentillverknings- och lagringsplats hittills. På denna plats samlades långdistansmissiler som kunde nå norra Israel och hölls kvar tills Hamas var redo att placera ut dem. Alla nyheter från Gaza var dock inte positiva. På måndagen tog 3 separata incidenter livet av 9 israeliska soldater, 6 av dem i en explosion. Ytterligare 8 medlemmar av IDF skadades i aktionerna. Israel sörjer förlusten av dessa modiga män som kämpade för sitt lands överlevnad. På söndagen under en operation riktad mot drönaroperatörer dödades 2 journalister från Al Jazeera. Omedelbart uppstod upprördhet och sorg över hela världen. USAs utrikesminister Antony Blinken sa att han var förkrossad över förlusten. Men nu har vi fått veta att dessa 2 journalister var en del av Hamas och PIJ, Palestinian Islamic Jihad. Och de opererade sände drönare mot IDF-styrkor. Detta är så typiskt för vad Hamas har gjort. De har förstört idén om att det finns några altruistiska yrken kvar i Gaza. Istället hittar vi terroristläkare, terroristlärare och terroristjournalister. Ja, och så till Libanon. Både Israel och Hizbollah flyttar soldater och vapensystem mot gränsen eftersom alla förväntar sig och förbereder sig för ett fullständigt krig som snart kan börja. Syrien. Hassan Akasha, mannen som ansvarade för uppskjutningen av raketer från Syrien in i Israel under de senaste veckorna, togs permanent ur drift genom en okänd metod
i den sydsyriska staden Beit Jin. Är det möjligt att Hamas ledning äntligen börjar förstå att ingen av dem är säker oavsett var de befinner sig i världen? Han berättar också att USAs utrikesminister Antony Blinken gjorde ett besök på Västbanken hos den palestinska myndighetens president Mahmoud Abbas i Ramallah. Blinken tog uppenbarligen en tvåstatslösning som ett fait accompli. Ja, det är ju franska. Jag har inte kollat översättningen på det, men vi förstår ungefär innebörden. Något som man ska eftersträva, typ, antar jag att det är då. Och uppmuntrade den 88-årige Abbas att reformera palestinska myndigheten så att den skulle vara beredd att styra Gaza efter krigets slut. Smart. Inte smart. Och Röda havet, den största aktionen av jemenitiska houthierna hittills, inträffade på tisdagen och fick amerikanska och brittiska krigsfartyg att skjuta ner 18 drönare, 2 kryssningsmissiler mot fartyg och en ballistisk missil mot fartyg. Jag har inte tagit med riktigt allt där, men i stora drag så får vi en översikt över det senaste läget, så att säga. Ja, så kommer videon här med Jay Pinto och jag tackar för mig. Önskar er Guds välsignelse och shalom. 96th day in the Hamas-Israel war, and I'm Yair Pinto reporting to you from Israel. I was thinking for a moment before I start and share a series of challenges and dangers we experience in the Gaza Strip. Let's start with Khan Yunis, which is the main city in the south of the Gaza Strip. The nature of this territory requires 2 different operational methods in combat. On the one hand, we are operating in the heart of the city in a densely populated urban area with the aim of hitting the centers of gravity of Hamas, which includes control centers, an attempt to locate and harm senior officials, and of course, an effort to locate and rescue our hostages. The operation in the eastern and northern outskirts of Khan Yunis is of a different nature and entails quite a few dangers for our troops. The area is different and the fighting takes place in a more open area between small houses and agricultural fields in areas that for years have threatened the surrounding Israeli communities near the fence facing the center and south of the Gaza Strip and are considered one of the main areas for Hamas's rocket launchers in the Gaza Strip. The mission in the south of the Gaza Strip is significantly different from the one in the north, and now the forces are focused on reaching the senior officials who are hiding deep underground. We, and when I say we, I mean my unit, the fighters of the Reserve Brigade, the Kiryati Armor Corps, secure the Kisufim corridor that leads to Khan Yunis, while securing the Salah al-Din road that dominates the strip from north to south. My brigade is working against the Northern Terrorist Battalion of Khan Yunis, and at the same time against the terrorists of Gaza City. I tell you, we detect in every second house in the area the presence of weapons or terrorist capabilities of the terrorist Palestinian organization Hamas. More than once, we encountered schools where Hamas terrorists are hiding. The enemy is determined and tries to follow the soldiers, us, everywhere we go. We encounter squads that try to strike from underground tunnels. The assault takes a few seconds as a terrorist pops out, fires an RPG, then hides back in. In Khan Yunis, there is no innocent infrastructure. We encounter terrorism in almost every house, in hospitals, in public buildings,
and we even received fire from a United Nations building. In the depths of Khan Yunis, in the previous day, the 98th Combat Cruise expanded its maneuver and conducted out attacks during which approximately 40 terrorists were neutralized. A wide variety of weapons were located, including significant shafts leading to terror tunnels. The fighters of the IDF's commando formation are operating in the heart of the Khan Yunis area. During their activity, the forces uncovered dozens of shafts. While they were scanning a shaft in the area, a squad of terrorists came out of the shaft and threw charges at the forces. The fighters returned fire and eliminated the terrorists. Among the weapons that was found by the fighters of the Paratrooper Brigade's combat team were 12 AK-47 rifles, 4 loaded RPG launchers, dozens of grenades, and vest cartridges. The fighters of the Maglan unit in Khan Yunis raided a terrorist cell and conducted a very complicated face-to-face battle. They found weapons, guns, grenades, ammunitions, and intelligence materials, and Hamas combat doctrine inside civilian homes. This includes study booklets on how to use weapons, grenades, explosive charges, and other ammunitions. In the center of Khan Yunis, a sniper team of the Duvdevan unit, which is a special IDF force, identified a number of terrorists near them. The fighters conducted accurate shooting and eliminated 9 Hamas terrorists. The fighters of the battle team of the Givati Brigade were operating in the Islamic University. Why in a university, you ask yourself? Because precise intelligence information showed that terrorist squads of Hamas are using the building to conduct fights against the IDF. But in the state of Hamas, Daesh, universities are a perfect place to conduct terrorism. This is what we learned. Also, weapons and military equipment were found inside classrooms, including AK-47 rifles, cartridges, ammunition, Hamas flags, and safes containing terrorist funds. In the searches of the university area, dozens of weapons warehouses were located that contained about 100 mortar bombs, ready-to-use cartridges, grenades, combat equipment, and maps used by Hamas terrorists. I'm serious. This is a place where the younger generation of the Gaza Strip is supposed to be educated for higher education to plan a better future. The whole place is filled with AK-47 rifles and Hamas films. Even in such places, Hamas is conducting the fighting. During an offensive activity in Khan Yunis by the 101st Combat Team, terrorists opened fire from buildings in the area. The fighters directed airstrikes and tank attacks to eliminate the terrorists. After that, the fighters carried out scans in the area in order to rule out the presence of additional terrorists. As part of scanning the buildings, the fighters of the 101st Battalion encountered terrorists barricaded inside a building. The IDF fighters launched an offensive and eliminated the terrorists who were deployed in the area. During the encounter, a fighter's sting dog was killed and 7 fighters were injured in various ways. Let's pray for the well-being of the wounded warriors, and I want to salute the heroic dog, a warrior on all fours, a true friend of the battle. The maneuvering forces continue to operate in the territory of the Gaza Strip with the assistance and coordination of the Israeli Air Force and the Navy of Israel. Only during the last day, 150 terror targets were neutralized in the Gaza Strip. In the El Mazi area, in the center of the Gaza Strip, forces from the Golani Brigade's combat team operated and directed an Air Force aircraft to attack many terrorists. The fighters uncovered over 15 underground shafts, and during a raid on a military building in the area, rocket launchers, missiles, unmanned aerial vehicles, and explosives
were located. In addition, the fighters destroyed a rocket production machine that was located in the area. As part of the 98th Division activity in the Khan Yunis area region of the southern Gaza Strip, the fire complex of the Commando Formation of Israel directed an Air Force aircraft that launched an attack and eliminated over 10 terrorists in coordination with the fighters on the ground. During the fighting in the area in the previous day, dozens of terrorists were eliminated by the brigade's combat teams. In another operation in Khan Yunis, the fighters of Combat Team 4 identified a terrorist who planted an explosive device in the area near the forces. The brigade's fire complex directed an Air Force aircraft that attacked and eliminated the terrorist. I want to salute the fallen soldiers of Israel who fell defending the state in this war. It means that that person has a day-to-day job that they left 3 months ago when this war started. They joined the army and started to operate in the position that they have in the IDF. Back at home, most of them have families, children, careers, they are students, and they have a future in the civilian life. And they gave it all up in order to wear a uniform and to defend the country of Israel. I'm also in reserve, as you know, and I am here and I am proud to defend the country of Israel against this terrorist organization, Hamas, Hezbollah, and other Iranian proxies that seek to destroy us. So please join us in prayer. Pray for the IDF soldiers that are risking their lives. Pray for their families. Pray for their future, for their jobs, that they will have a place to return to and work after this war will be over. These are things that you think about every day while you are defending the country. What will be the day after this war? So please join us in prayer and help us by sharing the truth of what really is happening here in Israel and who we are fighting. So thank you for standing with Israel and keep praying for the peace of Jerusalem.